Hej och varmt välkomna till ännu ett avsnitt av Tema Torsdag. Mitt namn är Niklas Wersén, jag arbetar som naturfotograf och idag ska vi prata om molnet och säkerhetsbackup. Om du inte redan prenumererar på den här YouTube-kanalen, då ska du gå in och göra det direkt. Du får 2 stycken videos fyllda med fotoinspiration i veckan. Prenumerera. Gör det enklast. Du måste trycka på prenumerera här uppe. I've been searching. Follow every step, every road, every single trace. Mitt namn är som sagt Niklas Wersén. Jag arbetar som naturfotograf och jag har fått många frågor den senaste tiden. Konstigt nog nu i början av januari och innan nyårsafton, eller i alla fall mot i december kan jag väl säga. Jag vet inte om det har någonting med något nyårslöfte och sånt att göra, att man ska bli bättre på att säkerhetskopiera sina bilder. Men ja, det är väl trevligt att få de här frågorna. Jag tror att det är så här att många måste bli bättre på att säkerhetskopiera sina bilder, för de har alla bilder på ett och samma minneskort. Och sen ibland så laddar de över det till en extern disk, men brakar någon av de här enheterna, ja, då är faktiskt bilderna borta. Jag har ju gjort videos tidigare om det här, men jag tänkte i det här göra en liten uppdatering bara på hur jag använder molnet som säkerhetsbackup och hur jag gör ute i fält när jag gör säkerhetskopieringar, som det heter på svenska. Så vi kör igång. Om jag börjar från början så är det ju minneskort det första som är min första backup. Och vad menar jag då med minneskort är min första backup? Jo, helt enkelt att jag kör backup på själva minneskorten, det vill säga att jag skriver till båda korten samtidigt. Och så på så sätt när jag tar en bild ute i fält så kopieras det direkt över till det andra simkortet. Det här tar ju lite mer kapacitet och kräver att du har fler minneskort, men det är en väldigt bra lösning på en snabb och enkel backup där du egentligen inte behöver göra någonting, utan kameran sköter backupen åt dig. Sen när jag har backupen på SD-korten så försöker jag att säkerhetskopiera så snart som möjligt över till datorn. Det är ofta jag med mig det här är en Air M1. Är väldigt smidig, enkel och väger inte så mycket. Dator, en Mac som jag gör själva första urvalet på också. Och ibland så är det så här att jag, även om jag inte kan ta med mig datorn av några anledningar, så använder jag mig av en så här liten, det här är RevPowers säkerhetskopiering. Det enda du behöver då är egentligen en extern disk och ett minneskort. Så säkerhetskopierar den här rackaren alla dina bilder över till, ska hämta lite grejer här, över till din vanliga externa hårddisk utan att du behöver ha el eller liknande, eller dator för den delen. Väldigt smidigt, går ganska långsamt, men du gör själva, du sätter in alla grejer, sätter in minneskortet, den externa hårddisken, och sen så lägger du bara de här någonstans ner och kanske tar en tupplur, en kaffe eller vad det nu kan vara, så har det säkerhetskopierats. Funkar väldigt bra när man är ute och har ont om el, om man vill spara på el. Annars så är ju laptopen mitt första val för säkerhetskopiering till någon av de här 2 olika diskarna. Sen har jag då 2 backupdiskar. Det här är SanDisk. De här väldigt, väldigt små och smala diskarna, SSD-diskar. Jag tror de ligger på 2 terabyte, båda de här. Så vad jag gör det är att jag säkerhetskopierar alla bilder över då till någon av de här diskarna. Och sen så har jag ju möjligheten då att kopiera dem över till ytterligare en disk. Exempelvis att det här är min huvudsäkerhetsbackupsdisk och sen kommer nästa där då. Nu ska man tänka på det också att jag arbetar ju som naturfotograf professionellt, så det är ju klart att alltså mina bilder när jag åker iväg på resor och rekar som sen ska bli en resa, exempelvis för några av mina deltagare eller sånt, ja, då krävs det ju att,
eller för min del så är det viktigt att bilderna inte försvinner helt enkelt, och därför är väl jag lite mer extra noggrann med min säkerhetsbackup. Man ska tänka på det också att all redigering jag gör, eller den första urvalet ska jag säga av vilka bilder och sånt jag ska spara, det gör jag alltså med den här kombinationen med lilla laptopen som har en bra skärm och en sån här SSD-disk. Och där gör jag själva grovrensningen. Sen när jag tagit allt mitt material, grovrensat det, så har jag ju en bråkdel av bilderna kvar. Men de här bråkdelen av bilderna ska in på min stora datamaskin som finns här bakom. Innan vi fortsätter här så vill jag också bara säga att det händer väldigt mycket på Frösta Naturfoto just nu. Det här är mitt företag som anordnar fotoresor, workshops och kurser, bland annat då, för dig. Och nu kommer det upp väldigt många nya fotoresor. Bland annat så kommer Madagaskar 2023 upp här om en liten stund. Jag har precis lagt upp Kenya Masai Mara 2023 som gick, tog slut med platserna på bara några minuter. Galet faktiskt, men jag förstår det, för det är en riktigt bra och prisvärd resa. Men det kommer även en hel del kurser och workshops. Så om du är nyfiken på vad det är för någonting som kommer, gå in på www.frostadnaturfoto.se, så ligger de flesta där ute nu med en liten knapp som det står kommer snart på. Så du kan redan nu gå in och kika på vad det kommer för utbud längre fram. Om du vill ha järnkoll på allt som händer, då kan du också prenumerera på mitt nyhetsbrev. Det gör du enklast genom att trycka på nyhetsbrevslänken som jag lägger upp här uppe. Här bakom mig precis så står min huvuddator, den stora externa datorn, och arbetar. Den är lite halvt neonfärgad så där. Men den här datorn, den använder jag ju när jag ska primärt redigera mina bilder, när det är lite mer viktigt att det blir exakt rätt i färgerna och sånt. Och även när jag arbetar med stora videoklipp och så, då är ju den här lilla datorn kanske inte lika bra som den här stora. Men i alla fall, till den här datorn så har jag två stycken externa hårddiskar, och det är mina huvuddiskar där jag lägger in alla av de här filerna nu som jag har kvar från min grovrensning som jag gjorde på laptopen med de här små SanDisk-diskarna, SSD. Och de ska in på de här externa diskarna, och där ligger alla mina bilder till slut. Men det här är inte allt, utan jag går ett steg längre och faktiskt säkerhetskopierar båda de här externa diskarna upp i molnet. Ni vet, upp i molnet här uppe. Och molnet, enkelt förklarat, ja, det är ju några servrar som står med massa diskkapacitet som står någonstans i världen och lagrar dina filer helt enkelt, alltså mina bilder då exempelvis. Och jag använder mig av en tjänst som heter Backblaze, vilket gör att så fort jag laddar över bilder, nya bilder eller någonting, till den externa disken, så läggs de här bilderna till upp i molnet, och allt det här går sömlöst i bakgrunden av datorn utan att prestandan blir särskilt påverkad överhuvudtaget. Man ska tänka på att det här är ju en direkt spegling av din hårddisk. Så tar du bort bilder från din hårddisk, så tas de också bort i molnet. Så på det här sättet har jag då byggt upp en mycket större, ska man säga, funktion kring det här med säkerhetsbackup, från säkerhetsbackup i fält till säkerhetsbackup hemma. Och sen så sluts de här samman till en trygghet som jag kan ha som fotograf, att mina bilder behålls ordentligt. Men för dig som kanske inte producerar så jättemycket bilder, eller känner att du inte vill vara lika noggrann i det här med säkerhetsbackup som mig, ja, då räcker det egentligen bara att du har två olika diskar. Nu kanske lite större externa diskar då, men två olika diskar där du lagrar dina bilder. En disk som är en huvuddisk. Här har du alla backups som du tar ute i fält. Så du har alla backups på den här disken. Och sen har du en extra
extern hårddisk som är din säkerhetsbackup. Så svårare än så behöver det inte vara, och sen kan man göra det till en hel vetenskap som jag har gjort i mitt fall. Hörrni, det här var allt jag hade att bjuda på för idag. Är du intresserad av mer om det här med säkerhetskopiering, så har jag massvis med olika artiklar som jag skrivit om på Frös Naturfoto. Så gå in och tryck på Naturfotobloggen där, så kan du söka det fram. Om du söker på backup eller säkerhetskopiera eller liknande, så får du fram alla de här artiklarna. Bra, då hörs vi ju snart igen, eller hur? Hej då. I've been searching, follow every step, every road, every single trace.